Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping, and I brought me some corn for popping. I Mafia 2 axlar man rollen som Vito Scaletta. Man får följa med hans resa från simpla rån till hårda maffiamord. Spelet börjar medan man ser Vito sitta och berätta om hur livet var innan allt skit hade hänt. Man får se hur man glider in med fartyget till hamnen och hur hans uppväxt var i Empire Bay. Och i inledningen kommer vi i kontakt med Joe Barbaro som vi utför ett butiksrån med och olyckan är framme och Vito åker dit. Han väljer militären före kåken och man befinner sig strax i Italien och man får sig en genomgång av kontrollen. Man blir skadad i kriget och hemskickad till Empire Bay igen. Ett Empire Bay som speglar 40-talets amerikanska storstäder. Stilen och miljöerna känns okej, men det är främst musiken i spelet som gör att det känns som 40-talet. För musiken är riktigt bra utvald. Så skalet i detta spel gör ett bra intryck. Men spelmekanikerna är standard. Man har precis allt som man har i dessa sandlådespel. Och ju mer levande man försöker göra en stad i ett sandlådespel, desto mer lyser bristerna fram i den. Personerna på gatorna går som stela zombies. Bilarna har dålig kontroll och om de hade det förut så är det skrämmande att man kunde åka i 35 km i timmen och få sladd på sladd på sladd. Snutarna bryr sig bara om du åker för fort. Kör du mot rött eller motsatt fil skiter de dig så länge det går i rätt hastighet. En del med att bygga upp en stad som man kan utforska borde vara att man ska ut i den och göra saker. Den anledningen nu är i princip att köpa nya kläder, annars kör man ingenting i den. Det finns ingen poäng till det, vilket är synd. Och när man tänker på maffia så tänker man onekligen på alla dessa underbara filmer och serier som skapats om deras kultur. Man ser framför sig starka och brutala karaktärer. Man ser en story som är intressant och engagerad. Man ser att lojalitet och familj går före allt. Allt det här saknar just spelet. Karaktärerna är stereotypiska och tråkiga. Handlingen är oengagerad och tråkig. Hela manuset är under kritik. En av orsakerna att man kanske känner distans till sin karaktär är för att avancera i spelet och komma till nästa kapitel så måste man sova. Sen vaknar man upp och någonting har hänt. Man blir aldrig riktigt delaktig i det som sker. Man får liksom inte leva maffia helt enkelt utan man får spela mördare i ett halvdant sandlådespel. Man får tyvärr inte se en maktgalen beräknad playboy som vi är vana att se maffiakillarna som. Om vi återgår tillbaka till handlingen så kommer Joe och plockar upp en för tågstationen och spelet är igång. Man utför enkla våldsuppgifter och rån för avancerade i handlingen. Man kommer i kontakt med högre bossar inom organisationen och man får mer makt. Efter ett tag händer det naturligt om man åker dit. Man får sitta på kåken ett tag. När man sedan blir frisläppt så är det 50-talet Empire Bay man får uppleva. Skillnaden är inte så stor mellan de årtionden i spelet. Om man ska summera spelet lite grann så är det ett sandlådespel format efter standardmallen som GTA har satt. Det mesta är identiskt efter den mallen. Skillnaden är bara att det inte utspelas i modern tid. Och på grund av alla brister så får spelet 5 av 10 i betyg. Don't kill me. Please, I got a wife. You should have thought about your wife before. I'm doing it again. Just don't kill me. Oh, for Christ's sake. Don Clemente sends his regards. Oh, fuck.